Ja, hej hej och välkommen till min kanal och Battle Simulator där jag ska testa en ny kampanj, den heter Snipe the Target. Jag tror att vi kommer vara musketör som kommer snipa sin fiende, för det står här. Tycker du om tabs, glöm inte tumma upp klippet så ska vi panga lite granna. Om det sätter igång, det vill säga. Det gör det. Det är en klubbers, okej? Okay? Och vi har ju... Har vi cheerleaders och grejer? Ursäkta, kan jag få... Hallå? Hallå klubbers? Läget. Bam! Reloading! Fire! Bam! Det här var inte så svårt. Jag tror det blir svårare sen, jag hoppas det. Allvar. Boom! Headshot! Så, det var inte så svårt. Det är likadant nu, men nu är de borta. Jag vet inte riktigt vart de är. Ursäkta, hallå? Du behöver inte gå dit. Där har vi någon, va? Skulle vilja scope, faktiskt. Jag vet inte ens vad det är för gubbar det där. Det är små squires. Ja. Jari! Fan vad jag missar då. Det är som zombie som kommer upp. Men, alltså jag siktar ju på dig, Bosse. Jo, dead man. Men hallå, du har ju tur. Din lilla bajsklutt. Ja, det var moget av mig. Jag är bara 36. Är jag 36 eller 35? Jag tror jag är 35. Är 36? Shit, jag är 36. Eller, när jag ska fylla 36. Det var inget, jag glömde precis hur gammal jag är. Ah, Lodi! Ja, men flytta på er! Han kommer ju! Offra mina cheerleaders. Boom. Gunilla. Förlåt, Gunilla. Åh, Valkyrior. Det här blir kul. Eller? Where are you? Där är de. Bam! Men, ja tack. Det är som att skjuta kråkor det här. Det här var inte svårt alls. Jag hoppas verkligen det blir svårare. Ja, vi får se vad som händer. Buddy. Where are you? Little trat scaffs. Vad skriker ni för? Gunilla, Gunnel, kom nu. Hello? Anyone here? Where are you? Guys? Where are you? I want to do the pang pang on you. Hello? I don't see anyone. Gunilla, Gunnel, häng på. Det blir kul. Hello? Känns som Doom. Dun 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 dun. Jag ser ju ingen. Hello, anyone here? Blubba, Lottie. Vart är de? Är de på något tak eller något? Här är ju ingen heller. Wow, jävlar. Lite på höger klick. Gunilla, Gunnel, flytt på er. Ni får heja på mig, men... Det här var weird. Ja, det var ju coolt att man kunde skjuta sönder... saker. Hello? Jari! Det här är jättekonstigt. Hello? Anyone? Om vi gör så här. Var... Ja, det var inte riktigt så jag tänkte göra. Men... Hello? Här är ingen. Vad är det för muppbana? Aha! Den jädra präst som står och gömmer sig! Lilla Anskar! Long range shooting. Anskar. Ja, då var det inte så svårt. Det var bara jag som var tratt. Åh nej. Andra musketunders.
Bam. Come on. We're getting stormed. En. Två. Tre. Oh, kul hål. Jag blev skjuten. Mamma, berätta för dem att de inte får suta på mig. Hallå, vapen please. Oh, vad tur jag har. Var träffade det där skottet, undrar jag. Där träffade. De siktar på Gunilla. Ja, ja. Så kan det vara. Så kan det vara ibland. Gunilla hade tur. Nu är det ett gäng hobbitar och muskedundrarna får vi foka på först, känner jag. Bam! Så. Så, tack. Och nu blir det jobbigt. Hobbitsar? Gunilla! Gunnel! Jag sitter fast i trappen! Gunnel! Ta min hand! Släpp din pompom och ta min hand. De är ju så jävla trattiga. Gunilla, Gunnel, kom, vi går hit bort. Skynda! Jag springer allt vad jag kan. Gud vad jag wigglar på min lilla rumpa. Wiggle, wiggle, wiggle. Come on. Rör sig. Okej. Okay. Haha. I see a sword. Mr. Swordis. Bam. Haha. It was a trap. Vart har vi hobbitarna då? Gunilla Gunnel. Ja, det kommer han. Han kommer. Gunilla Gunnel. Och bam. Ja, det är inte så svårt. Jag är proffs på det här. Kollar vi balkongerna först. Hello? Where are you guys? Where are you? Clear. Clear. Där! En liten anskar som står och kampar. Ska vi ta han härifrån, tror jag. Lille Anskar, du har tur. Bli inte sur. Nej, jag skjuter dig i pannan. Tjalalalala. Gunnel, Gunilla. Flytt på er. Så ja, inga problem. Var den här jätterolig, kan man? Nej, jag kommer göra Monkey King. Jag har i. Han one-shotade ju det mesta. One-shitter. Det där var ju bara tråkigt. Åh, det här blir intressant, Bosse. Nej! Gunnel! Åh! Åh, jag hör ljudet. Gunilla är också körd. Aj, aj, aj. Okej, nu är det, nu måste vi vara lite mer mobila, tror jag, här. Vi gör så här. Först ett skott. Bam! Åh, nej. Gunnel död. Det där hördes var typiskt Gunnel-ljud. Ha, you dead. Ströjfar ut. Åh, fläskmås! Ja, jag har hela armen full med ballista-pil, alltså. Hur mår ni? Dog båda. Nej, vad ska jag? Titt ut. You dead. Kan vi flanka dem, tror jag? Både Gunilla och Gunnel är bekämpade. Jag vill, kommer aldrig glömma er, Gunnel, Gunilla. Jag tror inte jag kommer... Jag skulle kunna hoppa. Kom igen nu! La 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 la. I see you.
hörde du försöka skjuta? Miss. You're dead. You're dead. Hallå? Så ja, tack så mycket, Bosse. Och sen klubber igen. Snipe the target 10. Ja, det är massa valkyrier och skit. Stå still. Skjut kråkera. Klubber. Kråka. Ska åka. Och ingen hade han som körde. Okej, det är någon som kör. Jävlar. Det är nog första gången jag blir rädd i Tubbs. Lari. Oj, oj, oj. Det är den där Nisse tror jag flankar mig. Så jag tror det var kråken. Okej, här kommer klubbor. Vi skjuter för högt. Gunilla, Gunnel, stay back. Det kommer en arg grottmänniska efter oss. Är det någon som är kvar? Okej. Kråka, du flyger baklänges. Okej. Det där var ryggskott deluxe. Hur är din teknik tycker du, Berit? Nej, inte bra alls faktiskt. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon i något helt annat. Hej, hej!